Dags för kvartsfinal nummer 1. Kentucky mot Rostiga. Kentucky tror att deras blanka, vackra yta gör dem till en självklar favorit i den första semifinalplatsen. Men där har de fel. Kentucky blir diskvalificerade då det är omöjligt att spela med, så vidare till semifinal 1 är Team Rostiga. Kvartsfinal nummer 3. Pappas klot mot prickig korv. Detta kommer att bli en tight kamp. Pappas klot, nostalgi, familjärt mot en nymodighet från Bolensiel. Bra grepp är något jag gillar nu för tiden och det är en fördel prickig korv har. Men i sista sekund går pappas klot vidare med hjärtan flygande som runt om dem. Tack för sista kvartsfinalen. Lite svarta mot Litta Hala. Team Litta Hala är ett favoritklot från förr som numera mest samlar damm under sängen. Här är det ännu en gång greppet som fäller avgörande. När Team Litta Hala ska stila för att imponera så glider de ur handen och försvinner ut i vegetationen. Och går att finna igen. Vidare till semifinal. Team Litta Svarta. Semifinal nummer 1. Rostiga mot Blanka. Men vad fan, kolla, alldeles smutsig. Var kom det ifrån? Röd färg. Rost. Team Rostiga visar sin nervositet och färgar av sig på dess ägare. You're out. Kan inte stå där skitig på prisballen. Team Blanka avancerar till final. Semifinal nummer 2. Pappas klot mot Lite Svarta. En semifinal som mycket väl skulle kunna vara en jämn och välspelad match för avgörs innan dess första klot kastas. Pappas klot får tacka för sig. Storleksmässigt är de för små. Och även för små i kampen mot Team Lite Svarta. Nästa gång, pappa. Nästa gång. Älskar dig. Final. Lite Svarta mot Blanka. Bolensiel mot KTK. Giganternas kamp. Team Lite Svarta kämpar hårt. Visar att de är att räkna med. Visar dess sträva yta. Försöker tappa mig ett viktigt läge. Team Blanka tittar på sin motståndare och sen på sig själv. Och fäller då avgörandet om vem som ska följa med till svenska mästerskapen i Kalmar. Vad är det då som avgör att Team Blanka är så säkra på detta? Jo, kolla noga. På Team Blankas mage ser man den blå randen från 2022. Finalspelet på SM. Där de tog hem 3 guld och 1 brons. Vinnaren av klotkampen är Team Blanka.